Ja, jag är jätteskadad. Jag är jätteskadad. Han är alla typ kod. Är typ kod. Han är kod, så nej, han är mitt. Alltså, nej, nu är han på site. Fittans rövpung. Fuck. Han... Åh, vi tar för lång tid för att komma in på sajten. Fan. Mycket grande. Jag tar av igen och överlev. Det går. Oj, det var rätt. Oh my god. Hallå. Och över. Han kommer. Nu ska man. Jag fick en rum. Nej, jag orkar inte. Alltså Antonija, jag ska lägga upp dig på CSGO-gruppen den moment som skriver det här. Är Cholo. Detta är Cholo. Alla är Cholo. Det här är Cholo. Hon spelar CS. Gör det. Fuck.